Den välkända utsikten från Skierffe är storartad. Den fotograferas ofta och bilder med olika karaktär används som illustrationer i många sammanhang. Ändå går det inte att föreställa sig sensationens kraft som överrumplar när man första gången når toppen. Den här gången gick vi upp på Skierffe under vandringens första kväll i det dämpade ljuset från en molnig himmel. Nästa dag skulle vi fortsätta norrut till Vássjávágges östra mynning och sen slå läger en bit in i dalen innan det började bli svårt att hitta bra tältmark. Vandringen från Skierffe till lägerplatsen i Vássjávágge blev ganska enkel. Vi siktade tidigt mot Ábbmojåhkå och följde den uppströms ett par kilometer för att söka efter vadställen. Det visade sig vara lätt att vada just i utflödet från sjön där det är svagare ström och möjligt att undvika djuphålor. Vi fortsatte västerut i Vássjávágge. I dalens övre delar finns snöfält som underlättar vandringen. Vid passpunkten är det 250 höjdmeter uppför i norra dalsidan till krönet på 1600 meters höjd som ligger väster om Vássjávágge. Vägen upp är blockrik och ganska brant men inte svår. När man passerat krönet lutar det svagt nedför. Man vandrar bekvämt på okomplicerad blockmark. Norrut öppnas vyn mot Skájdásjvágge och Ähpármassivet. I väster syns toppar i Bielatjåhkkå-massivet på andra sidan Rapadalen. Vi fortsatte mot norr i den breda sänkan med sikte på åsen som går ner i Skájdásjvágge till sammanflödet av de två bäckgrenarna som flankerar åsen. Vi hoppades att det skulle gå att sätta upp tältet på den stora hyllan i dalen som ligger alldeles bortom åsen. Där åsen slutar gick det lätt att ta sig över den västra bäckgrenen. Vi fortsatte upp på hyllan som är full av block i många storlekar. På den nordligaste delen av hyllan finns dock mark där det går att sätta upp ett tält och vi slog nattläger där. Nästa morgon blåsigare och helt mulet utan tecken på att vädret skulle förbättras. Vi gav oss iväg mot Basstavágge och lämnade den blockbemängda hyllan bakom oss. Väl nere i Basstavágge gick vi västerut. Det började regna ganska mycket och vinden tilltog medan vi passerade passpunkten. Knappt 3 kilometer längre fram satte vi upp tältet på dalens norra sida. Ett oväder drog förbi under natten. När vi vaknade var fjällen täckta med nysnö på högre höjd. Regnet hade upphört och vi skulle fortsätta mot Bielavalda. Det var fortfarande mycket moln överallt men kanske såg det bättre ut åt det håll vi skulle vandra. Målet för dagen var att komma till foten av Bierikvárásj och vi hoppades att vädret skulle förbättras så att vi nästa dag skulle få möjlighet att uppleva utsikten från detta berg. Det väder vi fick uppe på Bierikvárásj överträffade alla förhoppningar. Klarblå himmel nästan överallt. I söder Bierikjávrre, elegant inramad av praktfulla omgivningar och alltid lika skön att återse.
Österut den långsträckta sjön Vuojnesluobbala, där vattnet från Bierikjávrre och Bierikjiegna sprids ut bland revlar och holmar i den västra delen till ett mönster som ger området en särskild prägel. Från toppen av Bierikvárásj är utsikten mot Ähpármassivet magnifik med Favoritkammen, Bierikjiegna och Bierikbákte alldeles i närheten. På vägen tillbaka till tältet gick vi fram till branten ovanför vadet väster om Bierikvárásj för att bedöma hur vi lämpligast skulle ta oss över där senare under eftermiddagen. Vi bestämde att försöka vada genom att först gå över de tre gröna öarna hitom den stora ön, sen till grusbanken hitom den stora ön och därifrån till grusbanken på andra sidan den högra huvudfåran för att fullborda vadet. Det skulle visa sig gå bra. Innan vi gav oss iväg mot vadstället åt vi en sen lunch. Vår plan var att efter vadet vandra ut med Bierikjåhkkå till Vuojnesluobbala och fortsätta längs sjön tills det började skymma. Det borde bli en högst angenäm kvällsvandring eftersom det inte fanns några tecken på att det fenomenalt vackra vädret skulle förändras. Vi gick mot passet mellan Bierikvárásj och höjden som ligger omedelbart väster om Bierikvárásj, som väl kan anses vara en utskjutande del av berget. Via passet kommer man direkt till vadstället. Området låg i skugga och i det dunkla ljuset vadade vi bäckfårorna där vi under morgonen ovanifrån bestämt att det såg lättast ut. Det finns såklart flera olika sätt att ta sig över vattendraget här och det alternativ vi valde fungerade utmärkt, precis som andra alternativ säkert skulle ha gjort. Vi slog nattläger drygt en kilometer innan Vuojnesskájdde. Underbar kväll med bergssilhuetter i skymningen i väster och på den mörka himlen i öster månen som just gått upp över lägre fjäll. Det fina vädret tycktes inte ha något slut. Morgonen vid Vuojnesluobbala blev en skön uppvisning av strandformer som bildas när vatten möter mark av olika karaktär. Till detta kommer ett sceneri på högre höjd med starka signaturformationer i fjällmassiven. Helheten har en oemotståndlig lockelse. När vi passerade Vuojnesskájdde gick vi ner till det breda vadstället som används för att ta sig över vattnet mellan Ähpársidan och Sareksjåhkkåsidan. Vi ville bara bekanta oss med förhållandena på platsen men skulle inte använda vadet denna gång. Vår vandring fortsatte mot Guhkesvágge. Vi gick upp till bron över Guhkesvákkjåhkå som tog oss till norra sidan av Guhkesvágge. Halvvägs inom dalen är upplevelsen av landskapets vidd och mäktighet överväldigande.
Blicken sveper från Ähpár till Akka som ligger 35 kilometer från varandra. I svepet mellan dessa ytterpunkter tornar Sarek-Tjåkkå-massivets nordsida upp sig helt nära. Efter att ha kommit förbi Skájdásjvágges brant vek vi av österut en kort sträcka upp för sluttningen mot det svagt markerade passet söder om Tjievravárásj för att slå nattläger. Fantastisk kväll där ljuset länge släpade över Sarek-Tjåkkå-massivet och senare övergick till skymning som rörde sig västerut till trakten mellan Niak och Akka innan mörkret bröt in. Nästa morgon gick vi högre upp i sluttningen mot passet och fick en bättre överblick av omgivningarna. Nu framträdde den enorma sjörikedomen på Gasolaco och högfjällen bortom slätten tycktes få en ännu större resning i denna gemenskap. Det var det sista vi såg av Sarek innan sikten krympte när vi passerade passet söder om Tjievravárásj. Under nedfärden till Guhkesvágge stannade vi en stund i sluttningen mot sjön 1074 öster om Tjårok. Vi fortsatte öster om sjön och när vi kunde se dalbotten i Guhkesvágge gick vi mot Oarjep Átjeks östra ände. Vandringen ner från passet och sjön 1074 gick över blockrik och småkuperad terräng. I gråvädret kändes Guhkesvágge ödslig. Vi hittade en bra plats för natten vid Nuortap, Átjek. Nu återstod bara att följa nordsidan av Hállji fram till vår sista lägerplats vid Sliehkojávrre. Kvällen och natten vid sjön blev blåsig men det gick bra att hitta en skyddad plats för tältet. Imorgon skulle vi vandra över krönet hitom toppen vid sjöns östra ände och sen ner för sluttningen på andra sidan till Suorva.